Molly kommer hem från skolan och går in på sitt rum. Där sitter hennes mamma och läser hennes mail. Vad gör du? Inget. Är det okej att Mollys mamma läser mejlen? Vad kan det finnas för anledning till att Mollys mamma läser mejlen? Du får inte läsa mina mejl. Jag är din mamma. Är det skillnad på att läsa någons mejl eller sms och att läsa någons pappersdagbok?